Vad har du hittat? Kuba. I'm in heaven! Så det har varit en stökig återkomst till Portugal för Laura. Nu när hennes dagis har gått i konkurs. 1, 2, 3, 5! Oj! Är du redo att åka till Portugal? Ja. Saknar du det? Mm. Vad saknar du mest? Kompisarna och skolan. Jag förstår det. Vi ska alldeles strax åka mot Arlanda. Här står det väskor. Och Axel gör sista städningen. Nu blev det blått här inne. Nu, ja det är väl blått. Ja det är blått, det är ett blått rum. Nu är det färdigt dammsuget. Jättefint och rent och härligt. Ja, vi behöver plocka lite det sista bara. Mm, där är lite grejer. Ja, precis. Snart så, snart är vi på väg. Woho! Hej! Kom. Ja, men vi måste packa in alla väskor och sådär. Okej, mamma, sorry. Kom, nu börjar jag säga sorry. Ja, hon bara, okej, mamma, sorry. Vad har ni gjort då? Vi har varit och slängt skräp. Bra, duktigt. Mm. Sista kollen. Allting är stängt. Så. Snyggt jobbat. Vad funkar bäst? Teamwork. Teamwork. Inte så engagerat gäng. Lite trötta eller? Nej. Inte. Vi ska åka hissen. Ja, vi ska åka hissen. Vi måste ta in alla väskor. Och mamma, sorry. Alltså, sorry igen. Fullpackad taxibil med både väskor och barn. Och ryggsäckar. Ja, precis. Och var du här då? Prime. Är det din nya vattenflaska eller vadå? Nej, jag ska vara flexa med att jag har druckit. Fast han tyckte inte att det var så gott. Nej, den är inte god. Den är inte god. Ja, jag vet att den där är min. Den är jättefin. Eller, jag vet att den är din menar jag. Alltså, du missade ju det, Jonna. Men i vardagsrummet så har vi en stor lejonkruka. Och den har två öron. Och Laura gick fram och bara... började pilla lite grann på lejonörat. Men det är ju hårt. Det blev inte godkänt. Nej. Hon borde ha ett sånt där grisöra. Som man liksom bara känner på det. Hon skulle känna inte på det tills det blev typ till fläsk. Gud, så äckligt. Blä. Du hittat? Klubba. En jätteklubba. Vi har checkat in, lämnat väskorna, gått igenom security. Och nu står Axel här för att köpa snus. I'm in heaven. Ah! Ja, det är jätteäckligt. Pappa är ljus. Ja, så där känner vi andra kring snusandet. Men så här är det, Axel försökte faktiskt sluta inför min födelsedag. Och då blev han så odräglig att vi alla bara, snälla börja igen. Ja, men inför bröllopet så lovar jag att sluta snusa. Oh wow, ni hörde det. Yes. Ni kommer ihåg det. Men det är några dagar kvar.
några dagar, ja, några månader. Hörru, så skriker de att vi ska öppna den där. Då måste man köpa den, Laura. Har du pengar? Okej. Okay. Har du det? Ja, men då får du köpa den. Laura tror att hon har pengar till att köpa klubba. Oj då. Också få något. Du får snus och vi också något. Okej då, jag bjuder. Är ni med, familjen? Ja! Woho! De har byggt om på Arlanda, så vi har fått gå en jättesväng. Alltså massa såna här rullband och trappor upp och ner och... vet inte vart vi hamnar nu riktigt. Hur mycket folk! Jättemycket människor. Du står gå till gate, men de har inte öppnat än. Är du hungrig? Jag har mackor i väskan. Och du är varm. Jättevarm. Eller varmkorv! Klart vi ska köpa varmkorv. Det kan vi inte hitta i Portugal. Gud, munnen full! Ja, unga barn. Det tog på kraften att springa med handbagaget över hela Arlanda. Ja, det kändes verkligen som att man gick igenom hela flygplatsen. Jag fattar inte, de måste hålla på att bygga om hur mycket som helst här. För det var bara massa så smala gångar och byggarbetsplats här var. Och vår flight ska gå 14.20 står det nu. Ja, den är försenad. Planet är inte ens här. Skulle ha gått 14.00. Ja, det ska ju komma in och så ska ju passagerare kliva av och så ska det städas och sen så får vi gå på. Så att jag tror det kanske inte ens blir 14.20 då, den är kvart i nu. Nej, jag tror det kommer bli senare. Never ending story. Men nu sitter vi här i alla fall. Ja.
vi hann till planet. Vi hann till planet, så nu när vi kommer hem så kommer vi typ däcka och bara ligga och sova, tror jag. Nej men gud, alltså nu när barnen går tillbaka, vi har haft ett extra långt sommarlov också. Och det är intensivt att ha barn hemma. Ja. Om det är någon som behöver komma tillbaka till verksamhet så är det Laura. Ja. Hon går inte att ha hemma längre. Nej. Hon börjar klättra på väggar, ja. Alltså. Nej men små barn behöver rutiner, det behöver vi alla faktiskt i vår familj. Ja. Så det längtar vi efter. Ja. Det ska bli skönt. Vi har varit här i 10 dagar. Ja. Eller? Ja. Jag vet inte exakt. Typ. Ja. Ungefär. Ja. Alltså våran Barnen bestämmer, förra videon på vår kanal, den kom ju upp när vi redan var här i Portugal. Ja. Ja. Mm. Den hade vi spelat in innan och sen så, ja. Men och det har blivit en succé. Ja, tack för det. Kul att ni gillar den. Superkul. Tack för att ni gillar den. Men den var ju efterlängtad, så det var ju på tiden att vi gjorde den. Oh, ja. Och det var väldigt kul. Jag hade väldigt roligt. Mm. Samma. Jag fick ju bestämma, så jag hade jättekul. Men alltså när vi kom fram hit till Portugal så regnade det ju. Och det var strålande sol i Stockholm när vi lämnade. Ja. Alltså det var så knasigt. Så typiskt. Ja. Vädret hatade oss. Men nu har sommaren kommit tillbaka. Yay! Äntligen. Och huset är väl typ detsamma, eller? Alla? Ja. Det ser likadant ut. Sig. Ja. Växterna har klarat sig. Växterna har växt jättemycket. Ja, det har de. Superbra. Kolla. Det här var liksom en liten, liten planta. Och den här håller ju på att växa ur hyllan. Mm. Och vet du vad det där är? Det här? Nej men, nu har jag Laura! Oj! Gå ut! Jag springer ut. Ja. Hej Laura! Hola! Estu triste! Porque? Laura har varit med sin gamla dagisfröken. Hon är lite som Lauras dagmamma nu när hennes dagis har gått i konkurs. Gått i konkurs vet jag inte, men de har stängt verksamheten. Ja. De gick inte runt ekonomiskt. Jättesynt. Ja, jag tyckte att Lauras skrik där passade hur vi alla känner. Väldigt synd. Laura är jätteledsen. Men hon måste börja på nytt nu. Jag vet. Men under tiden så har hon varit med Erika och hennes barn. Precis. Och hon har haft det jättebra. Gud vad det burrar där bak. Pappa håller på och kyler ner sitt isbad. Alltså. Är du sugen på dopp? Alltså, lite grann, men kanske inte där. Typ i poolen. Jag tror att Laura kanske inte har solsting, men i varje fall värmeslag från dagen. Ja, det är väldigt varmt. Och hon har varit på stranden med Erika. Alltså vanligtvis när hon kommer hem från att ha varit med henne är hon jätteglad. Ja. Ja. Är det mysigt att vara med Erika? Ja. Alltså det är ju så tråkigt det här med att Gestos e Bolinias, Lauras jättebra dagis, har stängt. Åh alltså... nej! Ja, det är verkligen, åh oh, nej, det har stängt. Och det var ju också en jättestor anledning. Titta! Vad var där? Är det en fågel? Nej. En elefant kanske. Det var en jättestor anledning till att vi ville bo kvar här. Att hon hade det så bra tryggt. Ja. Ja. Så det har varit en stökig återkomst till Portugal för Laura. Ja. Nu letar vi ny verksamhet för henne. Ja, det gör vi. Och det är inte så lätt, för vi jämför ju allt. Varför håller den? Ja, jag håller den. Med Gestos, som är så bra. Eller var så bra. Vad är det, mamma? Vad är det? Det är en gitarr, gumman. Mamma, nu ska vi hålla den här. Kan du hålla den då? Så hämtar jag gitarren. Det är en konkink. Ja, konkink. Vi öppnar den. Kom.
Vet du vad, Laura? Pappa fick den här gitarren när han fyllde 40 år. Jag spelar inte gitarr. Nej, ingen här spelar gitarr. Kanske du ska lära dig. Det var en full kompis som gick förbi en affär och såg att den såldes. Ja, han hade druckit lite för många öl. Ja, då tyckte han, det där är en bra 40-årspresent, och så köpte han den till mig. Ska du köra? Ja. Kolla vad som hänt i Harrys rum. Tada! Det har blivit Harrys och... Lauras rum. Hur känns det då? Det känns jättebra. Hon har fått en liten hörna här. Ja, här borta sover hon. Hon har inte så jättemycket grejer här. Mest av hennes leksaker är ju nere i vardagsrummet. Ja, men ni sover ihop. Och hyllan är där och skrivbordet är där och... Ja, precis. Det är liksom ommöblerat. Jag tycker det blev jättefint. Jag tycker det blev liksom mer hemtrevligt. Ja. Vad tycker du, Harry? Samma här. Det är toppen ju. Mm. 1, 2, 3, 4, 5! Oj! Nej! Oj, vad kallt! Vill du komma? Oh, det är lite kyligt. Ja, det är lite kyligt, för det är för att det är så varmt i luften idag. Ja. Vi har en dagens fråga. Ja. Om ni fick välja att bo kvar i Portugal i ett år till, eller att bo i Sverige och aldrig mer komma till Portugal, vad skulle ni välja då? Portugal ett år till, helt klart. Portugal ett år till. Ja. Ja. Men vi kommer ju att flytta hem till årsskiftet. Ja. För vi har jättemycket projekt i Sverige nästa år. Vi ska gifta oss. Ja. Jag ska ge ut en bok. Ja. Ja. Vi ska bygga hus. Vi ska bygga hus. Ja. Och vi ska Nej, men Laura, gå iväg med lilla rumpan. Joanna sprang ner med Laura för att sätta på henne kläder. Och vi kan konstatera att vi har jättemycket grejer som händer nästa år i Sverige. Så ja, vi kommer vara där. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Eller prenumerera. Ja. Ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!